lördag kommer vi ha en krockkuddsturnering. Lite grill, lördag natt, grillfest. Baden-baden, turnering i mikrogolf. Här kan man kolla ut genom hela, över hela området. Så knappt har börjat. Det här är svårt, ska det. Vi går ner, följ med! Och här! Om du känner för att bada lite på Bollhalsbollen. Bollhalsbollarna. Är du välkommen hit? Rickard, vad händer inne i bilen? Nu vart det mörkt. Nej, kör! Vi fortsätter. Ja, på lördag, då, damerna här, då är det hockeyhörna. Här inne med sin tjej. Man kan spela lite pong, kanske pongspel. Det är en möjlighet till att stänga dörrarna. Ändra, man kan ändra belysningen. Så det blir så här. Så, nu filmar här nu. Så har vi alltså då bara rött där för att få lite mer mysig stämning. Och sen, när klockan är slagen och det blir diskotek inne på i kyrkan. Ta på den då. Ja, och då finns det möjlighet att ha på sig den berömda diskokortan! Här ska jag pröva kläder, för vi säljer kläder och så här. Här, ta ett klistermärke. Rickard, spring! Ja. Ice sponsrar i år. Laget Lukas och Rickard som ska med i volleybollturneringen. Rickard och Lukas. Så, besök oss gärna i våran ice-monter. Välkomna!